På något sätt tyckte jag om det där osäkra, farliga att sväva. Tänk att en gång få sväva bort. Att slippa regera. Det är ganska skönt att ej vara för tung. Att ibland segla bort på ett tag. Och det kan vara viktigt just för en kung att ibland trampa luftet slag. För där går han och trampar och syns hela dagen, och allt är så viktigt och stort. Och han gör som han gör för att han är så van, och han gör som han alltid har gjort. Det är bra mycket bättre att bli en ballong, att få segla bland takkronans ljus, att se Misan och Karlsson från ovan en gång, och att neråt blir upp i ens hus.